Experten Jonas här igen. Idag är det, varför då idag? Måndag. Det är måndag, den 19. Härligt, första dagen på arbetsveckan. Jag sitter här och kollar på Färjestad HV och nu efter första perioden så står det 0-1 till, eller 1-0 till HV-skiten här. Så jag tänkte kommentera lite om Powerade Cup, om grupperna och vart grupperna spelar. Och sen så kan vi kommentera den här tärningen här. Jag vet inte om det syns. Den har faktiskt en siffra 1. Och det går att slå etter i lottningen. Även om det var... Hur många slag var det? Ja, någon som sa 32, men... Ja. Jag har inte räknat. Nej, alltså det ska kunna gå att slå 1. Så att, som sagt, det är tärningen som avgör. Och hade han som har slagit... Hade han varit här idag så hade vi givetvis frågat han. Vad han höll på med, men nu ser vi inte han. Vi hoppar in i grupp nummer 2 där vi har Fagerås, Sveap, Talangklubben från Karlstad, Gruvlyckan och Bandidos, eller Bandidos. Jag vet inte, vad har de för namn tror du? Det är nog Bandidos. Ja, vi säger Bandidos, fast det stavas ju med Y då, inte som vi har skrivit med I. Så de kommer att spela vart? Fagerås Arena. Okej, vilken tid kommer de att börja? Med start klockan 10.00 på förmiddagen. I Fagerås Arena, alltså grupp nummer 2. Och då är jag att tänka på Fagerås och Sveap som spelar första matchen. Då ska ni vara där i god tid innan så att sargen och allt är fixat. Så att det inte strular med tiden där. För som sagt, Power Cup kör vi en gång 15 minuter och så är det rock'n'roll 5 minuter emellan. Rent generellt är grupp nummer 2, vad tror experten? Har vi några expertutlåtande? Jag tror det kommer gå. Det är 3 lag som går vidare och 2 som får kasta in. Fagerås är väl favorit. Sveap vann ju division 2, Kilskorpen, så de... Obesegrade. Ja, det ska bli intressant att se. Ja. Talangklubben har varit ganska högt, Gruvlyckan har varit högt upp i Powerade i fjol. Ja, det har gått bra. Det är en hård grupp. Ja, det är hårda. Bandidos är ju riktigt hårda grabbar där. Ja, det kanske är, det kanske är riktigt tungt artilleri som kommer hit, det vet vi inte. Aldrig. Men som sagt, matchstart klockan 10 i Fageråshallen. Sista matchen går klockan 1, så att det rör sig om 3 timmar ni får prioritera. Sen har vi lottat vidare och vi fortsätter i Fageråshallen. Där hittar vi grupp nummer 6 med följande lag. GH89, Team Awesome, Örby, Torpedo, Rudsvägen och Däckbolaget. Första start där är Team Awesome mot G89, 13.20. Sista matchen kommer gå 16.20. Så att vi har även där ett par timmars drabbning. Rent spontant, jag vet ju att Torpedo och Rudsvägen här, de byter namn de år ut och år in. De har hett Jetpack och de har hittat massa roliga namn, så... Jag vet inte, sen kanske vissa inte... Vet varför vi inte sidade Örby som är regerande Kilskorpenmästare. Men har vi någon bra anledning varför vi inte sidade Örby? I år gick vi enligt fjolårets resultat i Powerade Cup. Ja, och det är ju så det ska vara. Alltså, det går ju efter Powerade Cup-resultaterna. Så är lagarna med som anmäler. De bästa lagarna är sidade. Ja. Ett är inte med, så det blir väldigt lätt. 7 grupper, 7 sidade. Precis. Jaha, vad tror vi om gruppen här då? Ja, GH är ju det sidande laget, men min favorit är väl Örby som vann Kilskorp. Ja, vi har ju Tim Åsum och Rudsvägen här från Karlstad som man aldrig riktigt vet vart man har. Får de ihop så vet jag att det är ganska grymt lag, men bara man fokuserar på spelet och inte på en massa annat så kan det nog gå vägen. Men som sagt, 3 lag ska gå vidare och 2 åker ut. Sen så har vi grupp nummer 7, den gruppen med 6 lag i, som består av Evertsson, Nykan Boys, BDS, Venmec, Dallas och Gunita Bombers. De kommer att spela vart, Jonas? De kommer att spela i Tolita Arena. Härligt. Mm. Och som ni vet, 4 lag ur den här gruppen kommer att gå vidare. 2 kommer att åka ut. Och där har vi matchstart klockan 12.00 mellan Evertsson Heroes och BDS i första matchen. Sista matchen kommer gå 16.20, så att grupperna hinner väl formera sig för att komma till A-hallen sen och spana in
kvällsshowen där. Med bland annat Christer Engman i spetsen. Så att det här kommer bli intressant. Vad tror vi om den här gruppen då? Det är alltså riktigt getingbo i min värld. Ja, absolut. Många jämna lag. Everettsson, Nykan, Gunnita, Dallas. Ja. BDS vet jag inte så mycket om. Men... Det är ju gamla mobila rum. De vann ju division 2 och gick upp division 1 om igen. Med han Niklas Malmgren i spetsen. Så att det kommer bli stentufft i Tullita, som sagt. Niklas är en ny människa nu, så han har klippt sig faktiskt, tycker jag. Ja, det kanske hänger på håret. Det hänger på håret. Men vad har du för favoriter om du får välja? I alla fall 4 av 6, vad säger experten? Vi kanske ska säga så här, vi tar 2 av 6 som går vidare. Ja, vi säger Everettsson, Nykan Boys. Ja, går inte Everettsson vidare så ska jag äta upp hatten som jag har på mig just nu. Men det var allt för nu. Vi kommer återkomma i andra periodpausen. Nu ska vi gå in och kolla på hockey igen. Ja, då är vi tillbaka här på Glada Killingen efter andra perioden. Färjestad. 2 lika i alla fall. Ja, när vi kom tillbaka efter första perioden så stod det ju 2-0 till HV. Ja, här har vi suttit och filmat så vi har missat mål. Men det var ju fel mål som tur var. Nu hoppar vi till Kils Arena. Där... grupperna har lottats enligt följande. Och vi har börjat med grupp 4 som kommer att köra morgonpasset. Vilka är grupp 4? Grupp 4 börjar med BK Dribblers. P14. För de är så unga pojkar. Typ. Ja. Det är egentligen 15-årsgräns för att spela kylskåp, men P14 funkar. Kanske var P14 förra år. Realburg U. Realburg A-lag. A-lag vet jag inte. Ja. Till Tullita också. Ja. Vad har vi att säga om den här gruppen? Va? Alltså intressant är att A lottas mot U-laget. Derbymatch där. Ja. Undrar vad Micke Olsson ska göra nu. Ja. Som sagt, det är ju egentligen 2 olika lag. Men de kallar sig A och U. Jag vet inte varför. Jag vet inte vad står A för. Ja, kan vara det. Vad står U för då? Står det för ungdom? Under bordet. Alltså under bordet, ja. Ja, 8:10 är matchstart i Kils Arena, så det betyder att Realburg A-lag och BK ska vara där prick, för då startar vi. Sista matchen kommer gå 11:10, så att ni kan spendera eftermiddagen med fruar och familj. Och kanske kolla på mer innebandy. Sen har vi grupp 5 som kommer att spela mellan 11:30 och 14:30. Och vilka har vi grupp 5? Grupp 5 har vi Gaif, Keep Talking Bitches, Värmskog, AP99 och Sockerollon. Ja, här, du som är expert, det här Värmskog, har du hört någonting om det här? Jag var inne i skogarna där och hörde lite rykten om att det har varit en utbrytning från Sockerollon. Ja, vad intressant. Så, Vad beror det på, tror du? Ja, det kan vara att det inte har gått så bra som de vill, en del av dem. Jag vet inte. Ja, det är väldigt hierarki i det där, Sockerollon och Njörnålbröt. Ja. Det som är ganska kul är att den här tärningen gjorde så att de kom i samma grupp. För jag har sett lite på Facebook här att det kommer hända det både det ena och det andra. Derbymatchen kommer gå 14:30, då är det Sockerollon mot Värmskog. Den går inte att missa. Så kom och kolla, för blombröderna har lovat på det ena och andra. Den här gruppen startar 11:30 till 14:30. Sen har vi grupp 3. Vilka lag är i den? Grupp 3 har vi i Kils Arena då. Josell, TPS Demons, Svartlien, Karlstad Cougars och Senegal Panthers. Ja, intressant. Och har vi några smidiga lag där, Kogo och Panther. Vi kanske inte ska göra så här. Om vi tar grupp 5 här med backar, vi breakar här. Men vilka tror vi går vidare ur det här? Gaif, Bitches, Värmskog, AP99 och Sockerollon, va? En tuff grupp. Gaif håller jag nog som favoriter. Gaif från Hagfors. Underför han, vad heter han? Jimmy Jansson kommer. Jimmy Jansson kommer. Vi kan hoppas. Drar en vals i perioden nu. Ja, det är bra. Vad har vi att säga om grupp 3 då? Hur ser favoritskapet ut här? Grupp 3
Vi har ju Senegal här som vann Senegal Panthers. Division 2 i Kiel. Unga starka, vet du. Gick upp i finrummet. Karlstad Cougars är topplag i Karlstad. Svartlien sägs också ha gått bra i Karlstad. Så att det är de tre som är favoriter, tror jag. Det blir tufft för övriga där i den gruppen. Ja. Sen så har vi den sista gruppen som har blivit lottad att spela på kvällen. Kvällsgruppen, ja. Grupp 1. Vilka har vi där? Här har vi fjolårsvinnarna, Mossgata. Storfavoriter till gruppseger. Där har vi Team Julins, KMX, Skomita Warriors och Vi Syns. 18-10 kommer Vi Syns och KMX gå ut. Och sista matchen kommer gå 21-10. Och som sagt, det kommer bli ganska hårt tryck. Så det gäller att kunna spela. Tror du att de här lagarna klarar att spela under tryck? Från läktaren och spiker och... De är vana. Ja. Och med anledning av det här så har vi faktiskt en gäst här från ett lag som kliver in här. En applåd. Här kommer Martin Svärd från Vi Syns. Ja. Hur känns det att höra det här? Ja, det kändes väl lite otippat. Jag hade inte räknat med den gruppen riktigt kanske i som kvällsgrupp. Nej, det är ju den här som har avgjort. Och, alltså 32 slag utan att ettan kom. Ja, det var ju också inte helt märkligt. Sant, men det är ju lotten som har... Säg så här, tre lag går vidare, två åker ur. Vad har du att säga? Jag tror ju Mossgatan, KMX och Vi Syns. Går vidare? Ja, det tror jag. Ja, men det är bra. Ni har ju spelat mot vissa av de här lagarna, så ni vet ju vad som krävs. Ja, precis. Så att, men ni kommer att komma med fullt lag. Det gör vi. Pilström kommer att vara extra laddad. Ja, det tror jag säkert. Ja. Han får säkert någon utvisning. Ja, det brukar han ju få. Har vi någonting annat att säga, alltså rent spontant? Nej, jag tror det blir bra. Jag har inte spelat i kvällsgruppen förut, så det ska vara roligt att prova. Ni brukar ha lite på läktaren, va? Ja, precis. Ja. Så det är väl lite sämre kanske. Det är tur att vi får göra det senare då. För att ha öl i vattenflaskor istället då den här gången. Ja, man spelar ofta sämre då. Jaha. Ja, men du, vi tackar för din experttips och så lugnt. Lämnar vi över till expertkommentatorn här, så ska vi höra vad han säger. Ja, det tycker jag. Tackar. Tack. Vad tror du expertkommentatorn då? Du hörde Mossgatan, Vi Syns och KMX. Ja, det är en mycket tajt grupp. Mossgatan går ju vidare, sen är det en öppen affär, tror jag. KMX kanske. Skomita Warriors är ju också ett beprövat lag som kan glansa när de själv vill. Ja. Julins hittade formen sent om sidor uppe i Kils-serien. Det beror på att Ante har kokat ihop. Ante kanske har värvat lite mer. Ja, men med de här orden, nu vet alla var ni ska spela. Och som sagt, vi har även öppnat en gilla-sida på Facebook där man söker Kilskorpen. För där kommer man definitivt få den snabbaste servicen. Ja. För hemsidan tar ju lite längre tid, som sagt. Men Christian gör ett jävligt bra jobb med hemsidan och han har väldigt påställt själv, så vi tackar ödmjukast. Men vi rundar av, va? Gör vi, så vi inte missar något tredje perioden. Nej, precis. Nu håller vi tummen för Färjestad. Arrivederci. Vi sitter här nu igen med lite ljumna. Färjestad vann, så det är tummen upp. Jag tänkte på det här slutspelsträdet här. Varför är det så viktigt att man framhäver mycket mål och poäng i Power 8 Cup? Jo, för att det är målskillnad. Ja, precis. Ju mer mål, ju mer poäng man får, desto bättre. Det gäller alltså att vinna gruppen. Och inte vila, man behöver inte gå upp så tidigt. Söndag. Och... Hur är reglerna? 3 poäng för vinst, 1 poäng för oavgjord. Sen så kommer vi att köra att målskillnaden plus målen går före inbördes möte. Som vi brukar göra. Så att gör så mycket mål ni kan. Så kommer det att bli mycket bättre i slutspelsträdet. Ja, vi rundar väl av här från Glada Kiltingen. För nu är vi lite glada. Ja, det gör vi. Färjestad vann. Ja. Tack. Tack. Tack.